Hej allihopa! Idag är jag här med en haul video där jag ska visa er smink från H&M som jag har shoppat på sistone. För er som inte vet så har H&M uppdaterat sitt skönhetssortiment. Så de har slängt ut alla gamla produkter och så har de en massa nya fräscha produkter. Det är nya färger, det är nya produkter, det är nya förpackningar och det ser bara helt fantastiskt ut. De har både smink, hudvård lite, hårvård, lite såhär borstar och allt möjligt. De har verkligen uppdaterat sig och jag inklusive många andra har varit jättetaggade på det här, så jag var självklart tvungen att köpa hem lite och testa. Dessutom så vet jag att jag är lite tråkig, jag köper oftast high-end smink, alltså smink som är på det dyrare hållet, så jag kände också att jag ville köpa lite budgetsmink nu när det ändå är något som jag verkligen själv fastnade för och ville testa. Så att jag kan berätta för er vad som kan vara värt att köpa och kanske inte köpa och sådär. Vad ni kan liksom spara pengarna på. Jag kan också berätta det att jag håller på att testa några av produkterna just nu. Jag har gjort en first impression tutorial på den här sminkningen, så det mesta jag har på mig idag är H&M smink. Så jag tror att jag har använt 7 av produkterna i dagens sminkning, men jag har 14 produkter att visa er. Så jag tänkte att vi ska göra det nu och så får ni se min first impression imorgon, så då kommer jag berätta mer om vad jag tyckte om produkterna och sådär. Så till att börja med så har jag en ögonskuggspalett och förpackningen ser ut så här, supersnygg tycker jag. Paletten heter Eye Color Palette och den varianten jag har heter Smoky Nudes. Så här ser paletten i sig ut och jag tycker att de har lyckats väldigt bra med de flesta förpackningarna på deras nya sminkprodukter. De liksom ser lyxiga ut och den här känns också ganska rejäl för att vara liksom en budgetprodukt. Färgerna inuti ser ut så här. Det är bara en typisk så nude palett, en riktigt så neutral med matta skuggor, några skimriga, några glittriga. Ja. Så ser den ut och det är som sagt den som jag använt idag. Och vad jag tyckte om den får ni se imorgon. Och paletten kostade 129 kronor. Vi kan fortsätta på tema ögonprodukter och då har jag en Color Essence Eye Pencil. Det här är typ som en kajal. Färgen jag har heter Come In Third och det är en jättefin typ så guldbronsig färg. Och jag kom på att jag måste tvätta min hand så jag kan swatcha produkterna till er. Jag var nämligen på H&M idag och köpte några till produkter, så när jag gjorde den här sminkningen då hade jag bara 9 produkter och så köpte jag 4 till. Nej. Mm. Och så köpte jag 4 till, så nu har jag 13 produkter att visa er. I alla fall, sådär, nu är handen ren och fin. Jag hade swatchat typ 50-11 läppprodukter på den innan. Ja, och pennan då, den ser ut sådär. Och ni ser ju, den är jättemetallisk och fin. Och den är så himla krämig och pigmenterad. Så jag är riktigt imponerad över den här. Den mäter sig med mina Urban Decay-pennor som är mina favoriter. Så nu hoppas jag bara på att hållbarheten är bra också. Så i så fall ska jag definitivt kolla in andra färger också. Och minns jag inte helt fel så kostar ögonpennorna 49,50, så det är ju ett toppenpris. Den tredje och sista ögonprodukten jag köpte är en flytande eyeliner som heter Precision Eye Marker. Och den här känns riktigt bra. Den är riktigt svart som ni ser. Den har en ganska hård och stadig tipp och ja, använder den också idag, så ni får veta mer vad jag tycker om den imorgon. Och den här kostade 59,50. Härnäst så har jag ett bronzingpuder som även den kommer i en så här fin kartong. Förpackningen ser ut så här och bronsen i sig ser ut så här. Färgen som jag valde heter Natural Bronze som är en matt bronzer. Ganska så varm i tonen men inte för orange. Och den kostade 79,50. Sen så har jag köpt 2 olika rouger. Det ena är ett puderrouge och det andra är ett krämrouge. Och jag tänkte att vi börjar med puderrouget. Förpackningen ser ut så här. Riktigt snygg tycker jag. Svart där och guldig på baksidan. Och inuti så hittar vi då rouget som heter Brown Sugar. Som är en fin så typ peachig,
lite, ja men lite peachbrun färg som ni ser där, och det är även den som jag har använt idag. Crème Rouge-et kommer istället i en vit förpackning, men även den är guldig på baksidan. Och inuti så ser den ut så här, och färgen heter Sunny Peach. Dock så tycker inte jag att det är en så peachy färg, utan den är mer rosa skulle jag säga. Och så har den som guldskimmer. Där ser ni den. Ser jättefin ut, men den här har jag inte testat än. Det känns som den har lite så cream to powder formula, för när man jobbar in det så börjar det kännas mer och mer som ett puder. Så det gillar jag, för jag gillar inte när det blir liksom för kladdigt. Så den här ser jag definitivt fram emot att testa mer. Sen så är resten av produkterna läppprodukter, för ni vet ju att det är min stora svaghet här i livet. Så jag tänkte att jag skulle börja med det som jag har på läpparna, och det är ett av deras läppstift, och det är i färgen Macaron. Så där ser förpackningen ut, och läppstiftet ser ut så här. Jag tycker det är så himla fint och en väldigt så somrig och fin färg. Sen köpte jag två läppstift till idag, så jag tänkte att jag kunde visa dem nu direkt också. Den första heter Rust Me. Förpackningen ser likadan ut med det här guldiga och vita, och läppstiftet ser ut så här. Det är en lite mer så brun färg, lite så här rött i sig. Och jag älskar ju såna här, det vet ni ju. Ja, eller lite så brunlila kanske man kan säga. Där ser ni den, superfin. Sista läppstiftet heter Higher Loom, och det ser ut så här, och det här är definitivt mer av en höstig färg. Och det här var en lite så typ smutslila färg, och jag kan ha lite svårt för lila färger, men den här tyckte jag såg riktigt cool ut. Jag gillar det här lite smutslila, så den gillade jag. Och just det, alla läppstiften kostar 99 kronor styck, och rougen som jag visade förut kostar 79,50 kronor styck. Sen så har jag fyra andra sorters läppprodukter. En av produkterna jag köpte idag är en vanlig läpppenna, och den heter Shock Therapy, men inte chock som i chock, utan mer som i choklad, alltså chocolat liksom. Och den ser ut så här, och det var bara liksom en fin så brun nude färg som jag gillar, som sagt. Tyckte den så väldigt fin ut, och de var väldigt krämiga och härliga också, så den ska bli spännande att testa sen. Och läpppennorna kostar 49,50, så ett riktigt bra pris på dem. Sen så har jag en till läpppenna, men en sån här tjock läpppenna, och de heter Lip Color To Go. Och den ser då ut så här. Jag köpte den i färgen Saudade. Jag vet inte exakt hur man uttalar det. Och det är bara också en så fin lite lila tonad nudefärg som jag tycker är så himla fint i hösten. Och de här luktade så himla gott. Ah, så här fruktigt och gott. Och de här är lite mer skira och lite mer glossiga än vad läppstiften är. Sen så har jag ett lipstain. De heter Gossamer Lipstain, och färgen jag har köpt heter Storyteller. Så ser den ut, gillar verkligen förpackningarna på de här. Och den färgen ser ut så där, ännu en så lite typ brun nude färg. Och den här tycker jag är superfin, och den här testade jag faktiskt igår. Och den blir verkligen som ett, alltså med ett stain, den har ganska så vattnig känsla på läpparna. Och sen så torkar den in, och så blir det typ så att man inte känner den riktigt. Och sen så... ja, stainar den läpparna helt enkelt. Och jag tycker färgen är jättefin, så den här tror jag kommer använda mycket. Känns som den kommer vara perfekt att ha på jobbet och så, just eftersom den verkligen sitter kvar på. Sist men inte minst så har jag en Velvet Lip Cream, som då är typ som ett flytande läppstift som torkar matt. Det här är den produkten som jag gillar minst, och det är främst för att jag inte gillar färgen på den här riktigt. Jag skulle köpa en annan färg. Den är lite för så ljusrosa lila för min smak. Men jag har inte testat den här på än, så jag kan inte säga så mycket om liksom hur produkten i sig är. Och det var inte riktigt någon av de andra färgerna som jag fastnade för i butik. Så det här är nog den läppprodukten som jag gillar minst av de nya från H&M. Däremot så kan jag tänka mig att det är en produkt som många andra kommer gilla. I alla fall, så ser då färgen som jag köpte ut, som heter Enchanté.
Och där har ni den. Som ni ser så är den ganska så ljusrosa lila som jag vet att många älskar. Men jag tycker inte riktigt att jag passar i den typen av färger. Jag hade hoppats att det skulle vara en mer typ nudrosa. Men den var inte riktigt som jag hade tänkt mig. Så det var alltså alla produkter som jag köpt från H&M's nya skönhetslinje. Jättefina produkter tycker jag, och ni kommer få se mer vad jag tycker om de som jag testar idag, imorgon. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Om ni har gjort det får ni gärna ge en tumme upp. Kan också berätta det att jag har swatches på flera av de här produkterna, bland annat ögonskuggspaletten på min blogg. Så om det är så att ni vill se mer hur de är så kan jag länka det inlägget här nedanför. Ha det så jättebra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!